Det är gris. Den är dassig, Tobbe. Det sånt där kan du inte ha med. Folk kommer spy. Det är en big gris. Den är big alltså. Yes! Vette vilken big. Den är större. Min vägde 1,74. Och när Edvin och Filip bestämde sig för att ta en glasspaus istället så gjorde jag ett backhandskast. Vi vet garanterat att det är 2+. Det är riktigt tidigt på morgonen och idag ska vi åka ut till kusten för att fiska en riktigt stor abborre. Som ni kan se så har vi satt takbåten på taket, för dit vi ska är ett ganska litet vatten och där är inte någon möjlighet att trampa i en stor båt, så då är en sån här båt perfekt. Nu ska vi bara åka och hämta Filip, sen kör vi. If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, we're sure as hell funny. Yeah, everything's better with them. We're just like ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just ooh, ooh, ooh. What we wanna do tonight. Waking up at sundown, the world's our playground, and we don't even have to pretend. Every time we're together, it doesn't get better, and every day's like a weekend. We're just like ooh, ooh. Det började med att jag träffade Magnus Diesner när jag filmade ett Strike Pro TV-avsnitt med Albin Kärgi. Jag ville utveckla mitt egna abborrefiske och det bästa och enklaste sättet att göra det är att lära sig av en annan riktigt duktig abborrefiskare. Nu har vi kommit ut på vattnet här och idag kommer vi fiska med min egen lilla flatnose-shad. Och vi kommer köra med 2 båtar idag. Filip sitter där själv i en båt och vi sitter i denna. Yes. För att vi har så mycket saker. Så jag vet inte riktigt vad det är för metod som gäller idag. Så Edvin han kommer börja att köra med Carolina-riggad. Och det som är bra med dem är att här under är en skåra då, och på ryggen en likadan skåra till kroken så man kan gömma den liksom. Så det inte hamnar massa skit på och så. Och jag kommer börja att köra med helig skalle på flatnosen. Se om jag kan fiska lite snabbare om det är metoden för dagen. Samtidigt som vi lyssnade på Diesner la vi ner oerhört mycket tid på vattnet för att bli så duktiga som möjligt. Uppskattningsvis la vi i Team Galant ner över 500 timmar på abborrefisket under 2 månader, och tid kombinerat med erfarenhet och information är vad som krävs för att lyckas. Tobbe drar. Det är en fin abborre då. Filip har också en stor. Filip har en fin på. Bassländer då. Bassländer Filip. Den är ju Nej. fin. Oh. Där är Filips fisk 1,1 kilo. Vilken bra start. Och Edvin håller min där som väger typ 1,05 eller någonting. 1 kilo i alla fall. Båda tog på jiggskalle. Men det är ett stim där så jag måste släppa i dem snabbt. När man kommer till ett nytt vatten och ska fiska stor fisk är det viktigt att prata med de lokala fiskarna. Efter filminspelningen berättade Diesner att störst chans att fånga en drömfisk är under våren. I skärgården leker abborren under 2 månader, från början av april till slutet av maj. Vi fiskar aldrig på abborrar som leker, men om man vill ha en drömabborre så man fiska precis innan abborrarna börjar leka. Det hade varit en varm och solig vecka så vi hoppades på att det när som helst skulle gå in mängder med feta abborrar. Det tog inte lång tid innan Filip krokade på 1380 gram. Det värsta vårfisket hade börjat. En bra fisk här då. Oj. Stor. Den är stor. Nästan ska ta hoven på den. Den är, ja, okej, det var inte jätte. Men den är fin. Den är fin. Wow. Titta, abborr. Han tar typ 2 kast och åkte till ett nytt ställe. Hamrar den flatnosen. Denna väger typ 1300-1400. Nej, över 1,4 den där tror jag. Titta magen på den. Sjukt fet. Titta magen. En riktigt fet abborre. Det måste vi bara väga. Det måste vi väga. Nu ska Edvin hjälpa mig att väga, så filmar jag. Och då har vi en sån här liten genomskinlig plastpåse. Jag bara blöter den sådär. Här ligger abborren där i. Så vi väger den. 11,40 fick jag till. 11,40. Tror du den var större? Tror jag också den var större, men... Man blir lite lurad. Det har Ja, lite det- skillnad på om de är kompakta eller inte.
11,40. Ja, men det är fortfarande en väldigt fin abborre. Det är riktigt fin fisk här. Kan du hålla upp den? Ja. Måste visa magen en gång till alltså. Det är sjuk mage alltså. Den är en ballong, passa med bollen. Ja. Wow, piska vattnet på mig. Tack så mycket. Nu tar vi en ännu större. På en... den är fan fin alltså. Stor eller? Ja. Ta det hårt. Tobbe fiskar ut, men jag får inga hugg här, men han får fan stor på ena sidan. Pressa nu. Tack. Oh ja. Alltså titta på abborren, vad fin. Den är hyfsat lång. Den ser ganska gammal ut. En sån här abborre kan vara typ 10 år. Minst. Och bara totalt sluka flät nu så. Den där röda. Mm. Den är inte, du måste se vad den väger. Och mäta den också. Den är inte jättekompakt. Men den har ändå en liten bula på magen där. Ja. Ska vi se hur lång den är? Den är 43 centimeter och väger 13,30. Tack för det. Ja, bara. Du är Filip glad. Det var gött. Jag är inte så glad än, för jag får ingenting. Jag har fiskat i typ 3 timmar nu, jag har inte fått en enda fisk. Men det är att du fiskar mycket Carolina, det verkar inte vara tricket alltså. Hela vintern har Edvin slipat på sin egna jigg, Flatness Mini, som är precis vad vi vill ha när vi fiskar stora abborre. Den är extremt lättfiskad, hållbar, har en bred profil så den tydligt syns i vattnet och en tunn svans så den paddlar bra även i låga hastigheter. Nej! Missar den? Ja, nu fick jag egentligen på en fisk i alla fall, det bara smackade till i spöet. Nej. Ja, de är där. Äntligen är jag fisk. Är det någon bättre då? Nej, jag vet inte. Det var fin. Det är samma färg som du. Nej. Den är fin den också alltså. Min första idag. Första bollen. Bra snitt. Vi har bra snitt alltså. Ja, det ligger runt kilot idag. Varenda fisk alltså. Oj. De är pigga iväg idag med. Kul. Högtryck. Mycket betesfisk inne. Kör med löjliknande beten. Och I mörka färger, det är viktigt att notera. Idag i alla fall. Idag i alla fall. Det är mörk som gäller. Den här kommer hög precis vid båtkanten alltså. Och den är astjock alltså. Tog tvärstopp. Jag trodde jag fastnade eller något. Det var en fet abborre alltså. Är det samma färg igen? Den där mörkröda. Den mörkröda, ja. Alltså den här. Här snackar vi fet. Ja, jag har tagit 2 fiskar idag. Båda över kilot, så det är riktigt bra snitt alltså. We need more than hopes and wishes for us to make it through the night. Stormy weather, weary eyes. Jigskalle är verkligen melodin för dagen här. Det är ungefär 2 meter djupt där, 2,5. Så har vi 10 gram jigskalle på. 7 gram kör jag med. 7 gram, jag kör 10. Ja, precis. Ungefär samma. Och sen så fiskar jag ganska snabbt alltså. Det är lång tid mellan nappen nu. Det hugger typ man får typ var 20 minuter eller någonting. Men de är stora. Denna vägde 1,42 kilo. Och ska nu få tillbaka. Men alltså den gav en väldigt bra färg. Som producent och fotograf får man passa på att fiska när man inte filmar. Och när Edvin och Filip bestämde sig för att ta en glasspaus istället så gjorde jag ett backhandskast. Det här är helt sinnessjukt. Edvin och Filip åkte iväg och köpte glass. Jag stannar kvar i båten. Och sen så på 2 timmar hade jag dragit en fisk och det är denna. Och det är nytt PV för mig. Den vägde, vi har inte räknat ut vikten än, men vi vet garanterat att det är 2+. Och det var 48 centimeter lång. Tog på en flatnose. Det är helt sjukt. I den röda färgen. Det är helt sjukt. Det är lite BB alltså. Det är gris alltså. Det är en riktigt gris. Det är helt sjukt. Titta magen där. Detta är sinnessjukt. Alltså titta vad tjock den är, Edvin. Det är helt sinnes alltså. Jag har aldrig sett en sån där fet badare, tror jag inte. Nej. Inte en så stor tjock. Nu simmar den.
Titta ryggbredd. Fy fan vad tjock! Shit alltså. Det var säl, Tobbe. Det var en säl, det var en gris. Grattis Tobbe. Stort grattis till en Måste räkna ut hur mycket den vägde alltså, men det är typ 2,05, 2,04 eller någonting. Jag fick abborren. Så här är en, det är liksom, i mitten när vi fiskar är en liten djupränna. Och sen så kastar jag jiggen precis vid kanten på djuprännan. Och sen så tog den ungefär 5 ryck. Och precis när den kom ner på botten så bara högg det till. Och jag trodde först att jag felkrokit en väldigt stor brax. Så det går väldigt stora braxar och vitfiskar här. Så jag pressade in den ganska snabbt. Och kände att den bara dunsade mot botten. Och då började, är det verkligen en brax, en felkrokig brax? Eller, det känns lite som en stor abborre. För tidigare i vår så fick jag en 1920 abborre här och den betedde sig ungefär likadant. Men jag fortsatte ta in till båten. Och sen så när den var typ 5 meter ifrån, då kände jag att den hade väldigt mycket abborreduns. Så då lättade jag på spärren lite. Och pressade upp den sista biten och såg att det var en stor jäkla abborre. Så snabbt fram med hoven. Försökte skopa den, men precis när jag skulle ta den så vände den om och simmade ut igen. Och då blev jag lite nervös, men jag lyckades pressa in det igen. Och sen så skopade jag den. Alltså, och sen så lyfte jag in i båten och jag förstod först inte riktigt hur stor den faktiskt var. Jag tänkte, det är väl typ... Alltså, jag förstod först att det var en stor abborre, men jag trodde inte att det skulle väga 2 kilo. Men sen så när jag tog upp den ur hoven och kollade på buken. Då var det ingen abborre. Det var ingen abborre, det var en monster. gris. Nej, det var en gris. Inget monster, det var en gris. Ja, det är inte alla som vet hur man tar på jiggar på en jigskalle på bästa sätt. Så jag tänkte visa här. Först har du din jigskalle som du har valt. I detta fallet tar jag en 10 grams. Mäter ut så här ovanför jiggen. Sen så ungefär här kommer den komma ut. Då tar jag och gör ett litet jack där. Då vet jag ungefär var den kommer komma. Sen så är det viktigt att komma in rakt här med spetsen. Sen så böjer du lite med hjälp av fingret. Så försöker du komma ungefär mitten av jiggen. Och sen så kommer den ut. Så man rättar till den lite. Sen är den perfekt trädjigg. Har du stor? Ja, 2 fiskar på 2 kast nu. Det är helt sjukt. Jag skulle skoja lite med Filip och så ryckte det lite konstigt. Och så står han och kollar på mitt spö och kommer en fin jäkla abborre och hugger. Jag tror den kan vara riktigt fin. Den fightas alltså. Det är 2 på 2 kast. ganska kul att urlekta, de fightar mer. Ja, det gör de. Det är roligare att fighta. Den var inte urlekt. Den var riktigt stor alltså. Den är nog 1 och 3 kanske. Väger så mycket? 1 och 2 i alla fall. Det måste vi väga. Det måste vi väga. Den är fin. Vi trodde den skulle vara urlekt, men det var den inte, kan jag säga. Nej, det är sista rycket nu innan de har det klart. Ja. Men den är så himla fin. Alla bara vi fångar fina och typ alla över kilot. Det är himla bra snitt. Det är skitkul. Och de fightar bra. Det gör de. Releasen här. Give me 5. Jag vill ha give me 5. Jag tyckte det var en gris i kanten där inne, så jag tycker vi åker bort och kikar vad det är för någonting. Det var något stort i alla fall. Köttigt. Det ligger någonting där. Du, vet du vad det är, Tobbe? Nej, vad är det för någonting? Det är gris. Är det gris? Det är gris. Igen. Det är gris igen. Vad är det här? Den är dassig. Den är dassig, Tobbe. Det sånt där kan du inte ha med. Folk kommer spy. Det har runnit ut magsaft. Fy fan, vilken gris! Fy fan vad det stinker. Det är gris. Det är gris. Nu åker vi flytta upp lite i ån. Lite segt här nu på kvällen, så att vi flyttar upp lite och ska prova ett nytt ställe. Och sen är det en fisk. In the
Vad är det som händer, Tobbe? Det är en big gris. Den är big alltså. Den är big fram i hoven. Den är stor. Den är stor. Ta stor nu, Tobbe. Fram i hoven. Den är stor. 5. Hjälp. Den är big. Det är gris. Det är gris. Yes! Helvete vilken big. Det är nog ägg. Titta på djävulen. Fy helvete. Den är grisig alltså. Håll upp den. Jag skakar alltså. Du, den där är fet. Den är tjock. Du räcker väl? Filip också stor. Nej, jag måste kasta. Det här är ju sjukt. Är den stor? Jo. Alltså vad är det här? Det är ju helt sinnessjukt. Filip, jag är med och hovar. Ta den, Filip, det är lättare om du tar den. Upp med den. Pressa. Den är fan fin alltså. Helvete! Vad är det här? Den är större. Nej. De är lika stora. Jag tänkte jag bara kasta dit för skojs skull och så bara... vad i Satan. Tobbe ser fetare. Sjukaste dubbelhugget på väldigt lång tid vi har fått. Min vägde 1,74. Philips är nytt PB. Den vägde 1,70. Och min var 45 cm lång. Philips var 46 cm lång. Och det är sådana stora fiskar och båda tog på Flatnose Mini. I samma färg. Jävla jättenytt PB också. Ja, och det är fina fiskar. 2 stycken på över 1,7 i dubbelhugg. Helt galet. Det är galet alltså. Där åkte den. Fy fasen vad gött, Filip. Här. Grattis nytt PB. PB! PB. Tobbe, det var inte PB men det var gris. Det var inte PB men det var en stor gris. Solen håller på att gå ner. Abborrarna har slutat hugga. Men alltså vilket fiske vi har haft. Alltså det är helt sinnessjukt. Vi har fått en abborre över 2 kilo. 48 cm. Det var så fet. Gigantisk abborre. Vi har haft ett dubbelhugg på 2 stycken 1700 grams fiskar. Vi har fått ett antal över 1300-1400. Sammanlagt så har vi fått 30 abborrar över 1 kilo. Och det är alltså... Det är sjukt. Det är sjukt. Det är många. Det är galet fiske. Det är galet fiske. Det var gris efter gris och det var en död gris också. Men ja. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm inte att prenumerera. Följ oss på Instagram och Facebook. Och så får ni ha det så bra. Skitfiske på er. Hej då! Through it all